Nu är det dags för första röstningen. Ta fram telefonen och rösta på hur avslappnande de här låtarna du just hörde var i Google Forms. Använd skalan 1-5 från inte alls avslappnande till mycket avslappnande. Om du klickar på länkarna här under i presentationen kan du höra låtarna lite en gång till.